Hej allesammans och välkomna till mitt badrum och badrumsskåp. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om detta. Det här är all min öppnad hudvård. Ni har redan sett den här veckan eftersom jag har hudvårdsvecka på min kanal. Bland annat hudvård för nybörjare och min hudvårdsrutin. Och idag tänkte jag att vi skulle prata om det här skåpet. Det här är sånt som jag använder hela tiden. Jag har nyligen gjort en utrensning så att allting i det här skåpet använder jag. Och tycker mycket om, eller är precis nya in i kollektionen då, så att jag inte riktigt vet vad jag tycker än. Men jag använder alltså allt här. Jag har krämer här uppe, lite verktyg, specialgrejer, ögonkrämer, SPF, syror, serum, oljor, rengöringar, skrubbar och toners. Och lite annat plock liksom. Och jag tänkte att jag skulle visa er det här idag. Jag vet att ni gärna alltid vill höra mer om hudvård. Och det är det som vi ska göra. Så utöver det här så har jag också ett skåp här bredvid där jag har lite mer grejer. Alla mina masker har flyttat in där som jag ska visa er i slutet. Här på sidan har jag också alla mina rengöringshanddukar, alla mina söta hårband och sånt som ni har sett 1000 gånger på min Instagram och min YouTube-kanal om ni hängt med ett tag. Så, vi börjar på hylla nummer 1 och zoomar in lite. Här kommer redigerande Margareta igen och bara vill berätta att ni kan ju vinna allt på bilden den här veckan. Det enda sättet att vinna är att vara aktiv på hela den här hudvårdsveckan. Och i slutet utav dessa 5 videor så kommer jag att välja en vinnare som har bidragit med bästa tips eller finaste kommentarerna under den här veckan. Och jag hoppas verkligen att ni gillar hudvårdsveckan hittills. Det gör verkligen jag, vilken respons. Nu ska jag inte prata mer om det utan vi kör igång. Nu hoppas jag att ni ser. På den här översta hyllan då så har jag diverse krämer. Som ni ser så har jag ganska mycket krämer igång. För att jag gillar verkligen att använda olika typer av krämer beroende lite på vad jag vill ha för resultat och hur min hud känns. Längst fram här så har jag en från MPK som är väldigt ny. Det här är deras Skin Detox Moisturizer. Jag har verkligen gillat alla grejer från Skin eller MPK som jag kommer prata om senare i den här videon. Den här är jättehärlig under smink tycker jag. Jag har en nattkräm från Murad och Kix som jag gillar, men jag använder sällan nattkrämer utan jag använder då hellre nattmasker då. Sedan har jag en från Filorga, NCTF Reverse. Tycker om, men jag älskar den inte än. En Eve Lume Brightening Cream som är slut när som helst. Har verkligen tyckt om, men lite för dyr för mitt smak. Sedan har jag en treatment som jag har ställt här för att den burken passade så bra där på toppen. Men den använder jag kvällstid typ som en nattmask om ni tittar på min hudvårdsrutin. Jag har Moisture Surge från Clinique, deras 72 hours. Alltså det här är den bästa moisturizern, så jag älskar denna så mycket. Ole Henriksens Sheer Transformation Perfecting Moisturizer. Har inte älskat den lika mycket som alla andra verkar göra, men jag tycker att den är bra. Och längst upp där på toppen då så har ni ju Hyn då Facial Cream. Det är ett svenskt märke som jobbar väldigt mycket med hyaluronic acid. Svinbra. Och det är en jättesmidig burk, den är väldigt lätt, väldigt kompakt och sådär. Så tycker jag verkligen mycket om den. Sedan ser ni ju lite saker bredvid då, och det här är någonting som vi har pratat om ganska mycket på min kanal. Min Foreo Luna 2 använder jag varje kväll i stort sett. Sedan har jag också en massör, det här är en diamond roller ifrån märket Amelie Soe. Och älskar denna, den här använder jag för att massera huden och komma igång du vet med att, ja, men att man ska se mer plump och fräsch ut morgontid framförallt. Sedan har jag också mina skin serum ifrån Reserol, där i ligger ampuller då som jag använder framförallt när jag vill vara lite extra fancy. Sedan har jag en retexturizing treatment ifrån Kix nya hudvårdsline, tycker om, men jag har inte riktigt bestämt mig hur mycket jag tycker om den än. Jag har ett serum för ögonen, alltså under ögonkrämen, som jag fick nyligen i en box från Look Fantastic och jag tycker om den, men jag tycker att den sticker lite under mina ögon, så jag har inte vågat använda den på några dagar. Och sen här bakom så har jag en Murad Skin Perfector, alltså det är en lite blörande SPF. Som jag tycker är okej. I den här lilla burken så har jag mina ögonkrämer. Nu ska vi se så att ni ser. Det är en salig blandning. Det här är den som jag använder mer eller mindre varje dag. Det är Ola Henriksens Banana Bright Eye Cream. Sedan har jag Body Shop, Lumene, Estée Lauder, Kix Beauty, massa så. Jag har också det här lilla söta verktyget. Och det är som en kula där som man kan massera in ögonkrämen med under, eller, ja, under ögonen helt enkelt. Så de står i en egen liten burk för att de har en tendens att springa runt så mycket annars i skåpet.
Sen har jag ju då delat upp serum hit. Och sedan är det oljor, SPFer, min nattmask och mina syror. Och jag har försökt göra slut på lite serum på senaste. Det har ni säkert sett om ni tittat på mina empties där jag visar mitt skönhetsskräp. Och det har jag verkligen lyckats med. Och jag jobbar fortfarande på det. Så jag försöker inte öppna riktigt för mycket serum just. För att de har en tendens att vara ganska dyra. Och jag vill absolut inte att de ska bli dåliga. Jag kommer inte visa varenda litet serum, men alla som jag har någonting att säga till om. Lumines Glow Boost Essence, det är inte riktigt ett serum, men ett essence som jag tycker mycket om. Jag vet att många tycker om, speciellt för ett härligt glow. Den här brukar jag använda i kombination med en mask sen från Claire's. Jag har lite små serum. Det här är en jättehärlig från Kiehl's som jag ofta använder, vad ska man säga, precis innan smink eller så. Förlåt om det är lite dålig fokus, men jag var tvungen att ställa in fokus på skåpet så att ni ser allting i skåpet. Serum ifrån Caudalie som jag verkligen tycker om. MPKs, den har jag ju pratat om 1000 gånger. Om ni har följt mig på Instagram på senaste så har det varit mitt favoritserum. Det är ett riktigt återfuktande serum. The Ordinary, det här är mitt hyaluronic acid som jag använder varje dag. Jag har Buffeten plus Copper Peptides som jag verkligen tycker om. Jag har en essence från Murad som jag tycker är okej. Ett serum från Kik som är ett riktigt, riktigt bra, vad heter det, budgetalternativ. Det är ett riktigt återfuktande och härligt serum om man inte vill lägga hundratals kronor på ett serum. Sen har jag också mina cocktails här ifrån Anne-Marie Börlin som jag älskar. Och jag saknar verkligen att ha en hyaluronic shake i min kollektion. Sedan har jag lite oljor och oljan gör lite same för mig om jag ska vara ärlig. Jag gillar verkligen den här, det ser inte ut som att jag har använt mycket ur oljorna. Och det är helt enkelt för att jag använder 1 till 2 droppar på ansiktet bara för att ge lite extra glow och låsa in fukt. Men jag gillar den här från Anne-Marie Börlin, den är också mot UV och blåljus. Den här från Filorga fick jag utav josefinsmink.se, om ni vet vem hon är, fina damen. Så himla bra. Jag har från Idun, den har jag använt super mycket. Även som sagt, som att det inte syns det, så har jag det. MPKs Precious Oil så har jag verkligen använt i kombination med alla andra MPK-produkter som jag verkligen har använt på senaste. Och In The Beauties, den är snart slut, den är riktigt härlig. Och bakom där har jag en The Ordinary Maracuja, heter det så? Maralua. Ingen aning, oil som jag älskar. SPFer har jag pratat om ganska mycket den här veckan, hoppas jag, för det är så viktigt. Det här är mina två favoriter. Det här är Bamse från CCS och Shiseidos. Och de här två är ett måste i era kollektioner alltså. You got to have this. Sedan har jag också den här liten. De här brukar jag spara till om jag reser. Det här är retinolkapslar. Som jag kommer prata om där borta nu. Så att jag kan ta med mig retinol utan att ha med mig hela badrumsskåpet. Min, upp, hoppla hoppla, min favorit lip sleeping mask är från Laneige som jag fick när jag fyllde år. Jag brukade alltid använda Nux riktigt riktigt tjocka läppbalsam, men alltså jag älskar denna från Laneige. Jag pratade om vilka syror jag använder i min hudvårdsrutin video. Och det är lactic acid, salicylic acid ifrån The Ordinary. Ja, och lactic acid den använder jag lika mycket längre för att jag tycker att min hud är bättre med salicylic acid. Sedan är det blodmasken, AHA, BHA. Den står bland mina syror för att den ligger i min syra, liksom vad ska man säga, rotation. Retinolen från Kix Beauty som jag inte har riktigt bestämt mig vad jag tycker om än. Ett, för att det är inte så länge sedan jag började med retinol, och två, just den här retinolen är en liten nyhet för mig. Och sedan är det Akademiklinikens Pure Active Serum tror jag den heter. Ni vet, boosten. Och det är alltså det som finns på dessa två hyllor. Vi hoppar ner lite till rengöringar och sånt. Så, jag hoppas inte att ljuset ändras för mycket. Det är ändå eftermiddag så här. Jag har ganska många rengöringar igång. Och det är ett, för att jag tycker om olika rengöringar beroende på vad jag vill göra för min hud. Men jag tycker också att när jag gör Instagram-videor och sånt så är det roligt att ha flera olika rengöringar. Så att jag inte alltid använder samma, om det makes any sense. Två stycken som jag har älskat på senaste och som när som helst är slut. Dermalogica tar antagligen slut ikväll. Och det är Dermalogica Intensive Moisture Cleanser och Wonderfeel Double Cleanser. Det är stor chans att jag kommer köpa om båda dessa. Älskar dessa så mycket. Jag ställer ner dem här nere så länge. Sedan har jag Puritan ifrån, vad gud vad är märket ens? Philosophy. Och det här har jag gått igenom så många. Det här är en sån här produkt, den enda
enda produkten som löddrar som jag använder på mitt ansikte. Och då menar jag den enda. Och det är för att även om den här löddrar lite grann, så strippar den inte naturliga olja på min hud. Så jag älskar den här, den fixar lite olika storlekar. Jag har alltid en sån här hemma. Jag känner mig aldrig stressad över att alltså att använda den här om jag tycker att något annat är roligare just nu. För att den här är en sån här grej som jag måste ha. Om min hud ballar ur ibland, vilket den gör ibland, man har testat lite för mycket nytt eller sådär, då är det här min go-to som jag alltid vet att min hud älskar. Så den har jag alltid hemma. Jag har två rengöringsprodukter ifrån Pure and Simple ifrån Kix Beauty. Det är Deep Cleansing Oilen och Gentle Cleansing Milk. Jag tycker jättemycket om båda. Återigen, Kix Beauty gör jättebra billig hudvård. Och då är det inte jättebillig, men alltså den är ändå i en bra budget. Sedan har jag Eve Looms Cleanser, den pratade jag också lite om i min hudvårdsrutin. Så vi behöver inte tjata om den för mycket, det var ju bara alldeles nyss. Tycker om. Jag har en liten cleansing oil från Caudalie som jag, alltså jag brukar få de här med ganska jämna mellanrum i boxar och sånt. Så jag har nästan alltid en sån och den har jag alltid med mig när vi reser. Bästa storleken och den är jättebra. Jag har två stycken face mist, det är Kix egna och Beauty Pacific Superfruit Hydrating Mist. Jag gillar båda super mycket och framförallt, jag använder alltid en mist varje dag, morgon och kväll i kombination med Marine Hyaluronics då, eller Hyaluronic Aciden från The Ordinary. Två skrubbar, det här tror jag inte har ändrats sedan jag gjorde det här förra gången. För att jag skrubbar väldigt sällan min hud. Men jag har en ifrån L'Oreal som jag tycker mycket om. Och en deep cleansing ifrån Caudalie. Och den använder jag framförallt på min näsa. Micellärvatten tänkte jag säga, det här är en water remover makeup ifrån Nivea som jag tycker kanon mycket om. Och den här används inte heller superofta, precis som micellärvattnet bakom från Avene. Båda är superbra, jag har faktiskt tre förresten. Alla tre är typ på samma, de här är typ snart slut båda två ju. Det är kamomillen från både shop och de här. Och de använder jag av samma anledning till saker. Ett, om jag håller på med väldigt mycket konstigt smink som ni vet att jag gör emellanåt, så kan jag behöva ta bort lite innan jag börjar gå in med olja för att jag inte ska slippa klänsa typ 7 gånger. Eller ibland vill jag bara ta bort till exempel ögonsminket, eller om jag använder glitter så vill jag alltid ta bort det, eller stenar eller vet sådär, med någonting innan jag klänsar så att inte jag rubbar runt massa glitter i ansiktet liksom. Ett face tonic ifrån Kix Beauty, Ready Set Glow, kanonbra. Jag har redan en backup, det är min bästa budget toner. Jag har en liten Lumina här som det faktiskt inte är det här i. Det är en Pixies Glow Tonic här i. Jag gillar verkligen den här tonen super mycket. Men den här är perfekt storlek när jag reser. Så den står här så jag kan plocka ner den. Och då pumpar jag bara i från den stora Pixie Glow flaskan. Som ni vet att jag har använt miljoner miljarder gånger. Och sedan har jag en toner ifrån The Body Shop. Om jag inte då, eftersom Glow Tonicen är lite exfolierande, så har jag alltid en snäll återfuktande toner härifrån, som ni ser att jag har använt väldigt mycket av, ifrån The Body Shop. Det är en av de bästa grejerna från hela Body Shops range tycker jag. Så det är alltså det här som är i det här skåpet. Så jag tänker att vi hoppar över till det andra skåpet så ska jag visa er lite fler grejer. Nu är vi alltså i skåpet nummer två bredvid och det här är högskåp som är hela vägen upp till taket. Två stycken bredvid varandra och jag har två såna här hyllor. Och jag tänkte bara visa er för att det är några som brukar vara lite intresserade. För det första, här i, de ser inte rena ut men de är rena, de är bara stainade. Det här är rena handdukar och sånt som jag använder för att ta bort rengöringar och smink och sådär. För att jag inte vill använda för mycket. Alltså för mycket vatten på mitt ansikte. Och som sagt, de här är rena allihopa. Och de brukar jag bara ha en klunga. Jag har precis slängt in en hög i tvätten. Sedan ser ni vad jag har här inne. Alla mina body butters ifrån Body Shop och lite body yogurts. Jag har också lite fler såna här hårband som är nytvättade precis. Så de åkte in här. Men ni ser, jag har alltid en himlans massa body butter med mig. Eller i backup, och jag har till och med två gigantiska. Och ni vet att nu under vintern har jag gått igenom ungefär två body butters i månaden. Jag vet att för vissa människor är det galet. Men alltså jag är så beroende att smörja in mig. Och body butter är mina favoriter. Sedan har jag också en Cetaphil och en Veleda där som jag tycker mycket om och pratat om innan. Det här är den jag använder just nu. Och det är min body butter i jordgubb, den är snart slut. Jag har också en hårolja och lite sånt som jag använder varje dag. Och det här tycker jag bara, tänkte att det är inte så ofta jag visar sånt här. Men det finns ingenting tycker jag som är lika bra som body butter ifrån The Body Shop. Nu går vi ner till maskerna.
Jag vet inte om ni såg det, men på den här dun som är här så hade jag två stycken lappar. Och den ena lappen är den koreanska 10-stegsrutinen. Och det här är alltså helt enkelt vilken ordning man ska applicera saker. Och jag tycker bara att den här var så himla trevlig. Ibland när jag har vänner och nära och kära här som inte har riktigt lika bra koll som jag kanske har ibland, så brukar jag visa den. Och sedan har jag också den här. Och det här är ett schema hur man använder diamond rollen ifrån Amelie Sui. Men nu hoppar vi över till alla mina masker. Jag vet inte om jag kommer kunna visa er alla specifikt. Jag kan absolut inte visa er, prata om varenda en. I den här så har jag lite verktyg, lite spatlar och lite som jag precis har tvättat. Det måste man också tvätta, hörni. Och sen lite små masker. Det är allting från Ren, Elemis, Lumene. Jag tror att jag har någon liten Glam Glow. Alltså allmänt så. Jag har någon liten sån här klämma finnar grej som jag sällan använder. Men det finns där. Den ställer vi ut. Sedan har jag här alla dessa tuber som står här längst kanten. Det är fuktmasker. Sedan har jag mitt lilla kit med 5 stycken såna här av Peter Thomas Roth masker. De vet jag att ni har frågat mycket om. Men det kommer någon typ av recension på dem så småningom. Sedan är ju det här då Peter Thomas Roths senaste mask som ni kanske såg att jag använde väldigt nyligen i en Instagram-video. Jag tror att det är 2 helger sedan. Och det är Hungarian Thermal Water. Så himla cool mask. Den är då tjock så här. Lägger den på huden, låter den verka och sen aktiverar man den med vatten, kallt vatten. Och då är det som att någon har hällt kokande vatten i ditt ansikte, alltså på bästa möjliga sätt. Extremt cool mask alltså. Lush Cup of Coffee, min favorit ju. Jag har lite masker härifrån The Body Shop som är nice. Jag har några Glam Glow, de tycker jag ju inte super mycket om. Jag har några lite såna här roliga masker, du vet, som man drar av och sådär. Och de är mycket för mina Instagram-videor måste jag säga. Jag har alla mina Body Shop-masker här inne. Det här är en av mina favoritrengörande. Det är Chinese Ginseng Rice. Men de här maskerna har inte ändrats så himla mycket från förra gången jag gjorde en sån här video. Så jag länkar den givetvis här nere så ni får kika på den. Jag har också diverse fuktmasker. Indie Beauty, Beauty Pacific. Jag har en papaya peel tydligen ifrån Elemis. Den ska inte vara där, den ska vara här bak. Sedan har jag en moisturizing mask från Idun. Nu ska vi se här om jag ser allting. Jag har en från Acacia. Den här är så himla bra. Recovery masken alltså. Wow! It's really, really, really good. Mm-mm. Sedan har jag lite mer. Nu ska vi se här. Jag har MPKs. Den här har jag verkligen tyckt om. Det är Hydra Lagoon Overnight Mask. Och vi har en collagen boost från, jag vet inte hur man uttalar det, ni ser ju. Och så är det lite fler, där har vi reserolen och sådär bland annat. Och sen har vi den här då som jag pratade om innan ifrån Claire's. Och det är ju den som kombinerar väldigt, väldigt bra med C-vitamin. Så den här behöver man ju ha ett C-vitaminserum. Och det är där jag brukade ha bland annat Lumines under. Eller då den här shaken ifrån Anne-Marie Börlin som har C-vitamin. Så det är lite utav mina masker. Vill ni ha en mer ingående på bara mina masker, så låt mig vara. Alltså låt mig vara. Låt mig, alltså säg till, så lovar jag att visa er det. Helt enkelt. Och där har ni egentligen mitt lilla badrumsskåp. Jag hoppas att ni tyckte att det här var en rolig liten video. Om ni undrar vad det är som sitter på dörren här borta, så är det min lilla livestation när jag livear här inifrån. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att vi kör hudvårdsvecka. Hela spellistan är länkad under videon. Prenumerera jättegärna. Och ha en fantastisk dag, så syns vi igen snart. Hejdå!